Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av I köket med Jonas Fagerström. Idag har jag Omar med mig. Tjena! Al-Shogre. Precis. Uttalar rätt? Helt okej. Ja, helt okej. Det här är spännande. Vi ska baka idag, du och jag. Och vi ska baka en efterrätt som är från ditt hemland. Ja, och vi lovar inte att den kommer bli bra. För Nej. att varken jag eller du vet hur det funkar. Nej. Men går det inte bra så går vi till någon invandraraffär och köper något färdigt. Och så tar vi det från det. Ja. Vi har ju ett recept här som vi ska gå efter. Amen. Vi vill bara ta punkt och pricka. Det låter jättebra. Och du... Vi kan ringa mamma annars. Kan vi göra det? Och så kanske hon kan guida oss. Mamma är bortrest så att det kan vara lite kämpigt. Men vi kan ringa henne. Ja. Så hon berättar vad det är för fel vi gör. Ifall det skulle knipa sig. Precis. Vad är det för efterrätt vi ska baka då? Vad betyder den för dig? Idag ska vi baka halawa bjuben. Halawa bjuben är ju en efterrätt som jag har växt upp med. Växt upp med betyder inte att man äter det på lördagar, utan man äter det på måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Och det är varje kväll när man är klar med sin vardag. Man sitter ju antingen hemma eller hos farmor. Så har någon bakat det, så äter man det när man dricker lite te. Så tänker man inte på tänderna. Nej, för jag tänkte precis säga det måndag till söndag. Det är ändå ganska mycket socker i. Ja, det är mycket socker. Vår version då, vi kommer göra det lite mindre sött förhoppningsvis idag, men då var det supersött. Tänderna var inte prio. Nej, det ska vara gott. Man ska äta gott. Ja. Vem skulle du säga gör den bästa... Nu ska vi se hur jag uttalar det här då. Halawa bjuben. Halawa bjuben. Halawa bjuben. Låter roligt. Men alltså personen som gör det bästa är mamma. Såklart. Men det finns en väldigt, väldigt, väldigt stor konflikt i Syrien som inte har med vapen att göra, utan den har med halawa bjuben att göra. Och det är mellan två stora städer i Syrien. En som heter Hama och en som heter Homs. De här två städerna, bägge två, säger att det började hos dem. Så debatten har ju funnits sedan Syrien funnits. Så. De vill att det ska vara deras bakelse. Ja. Och det är en väldigt varm debatt. Den släcknar aldrig. Men är de osams om det? Eller är det mer som en rolig grej? Nej, det är våran bakelse. Det kan bli frustrerande. Det kan bli så frustrerande att ibland i viktiga debattprogram tas det upp. Alltså, det är Homsi, det är Hamoi, alltså det kommer från Homs. Så det tycker jag är ganska rolig debatt att följa. Så att mitt sätt att se på det är ju så här, när jag får frågan på sociala medier, för att jag får frågan hela tiden. Om just detta? Ja, speciellt nu när jag skriver om de här städerna, jag får frågan. Och då alltid jag säger att jag vet inte om den kommer från Homs eller från Hama, men jag vet att den smakar bäst i Homs. För att jag var där och käkat upp det i Homs, och det var otroligt gott. Framförallt Homs är en stad som alla syrier älskar så mycket. Damaskus är fin, kusten är jättefin vid havet. Men Homs är ju en stad som är så känd för att vara en rolig stad. Väldigt rolig stad. Tänk dig söder i Stockholm. Så det är så... Det ska bli spännande. Jag har ju aldrig ätit där innan. Så du får ju bli vårat facit om vi har lyckats eller inte. Absolut. Men vi börjar. Men sen är det ju också så att du har ju en story som jag är... Jag kan inte fatta att det är du som har upplevt det. Det känns som en ganska dålig skräckfilm. När jag lyssnade på när du har pratat om det, sommarprat, och du var med i andra poddar, så jag kan inte fatta att det är sant. Och att du lever. Nej, ibland så tänker jag på det också. Det känns lite så här märkligt att jag har tagits till avrättning flera gånger. Det är så konstigt. Och varje gång så kändes det som absolut, jag är på väg att dö. Man får den här känslan, man förbereder sig mentalt och fysiskt och allt. Man också säger hej då till folk. Tänk att jag kommer inte i ett rum där det sitter en massa folk och jag väljer en person och säger att du ska avrättas, och det är på riktigt. Och sen lämnar jag. Jag kommer tillbaka och tar dig om 10 minuter. Du har 10 minuter att prata med folk. Du har 10 minuter att säga hej då till folk som du har varit med i samma rum 1 eller 2 år. Så jag vet inte vad du ska göra. Ska du skratta? Ska du gråta? Hur ska du avsluta ditt liv? Hur ska du göra? Men när det hände, när de ropade mitt namn för avrättning, då så fort det hände, folk bara började krama mig och vänta, det var så mycket folk att
Den som kramar mig, den personen som inte kan krama mig för att de andra folk, de kramar personen som kramar mig och de pussas och lite så här tårar och i den här stunden den är så konstig att jag kommer ihåg väldigt starkt att jag bara låg ganska brett så här medan mina tårar rinner och jag vet inte hur jag ska göra och då så jag säga jag vet inte, är det bra, är det dåligt för att innan den här tiden så var det hemskt dagligen. Det var Innan du tänkte att du skulle dö? Ja, för det var 3 år av daglig tortyr och svält. Tänk dig när du är så hungrig, har varit hungrig i 2 år, har fått en halv potatis per dag eller en halv bit av bröd per dag och plötsligt så sitter i rummet med dig massa mat som vakten har lagt in som du får titta på. Men du får inte äta. Om du äter, då riskerar du att de mördar dig. Men du också riskerar att de mördar andra folk. Andra fångar på grund av dig. Så att vakterna hade ju en talang för psykologisk tortyr. De visste exakt vad de ska göra för att få oss att må jättedåligt hela tiden. Så ibland med att få se mycket mat, ibland med att inte se mat alls. Ibland med att vi fick ju, så varje dag kommer maten in. Om det kommer så kommer det in. Sen måste vi dela den. Sen håller du din mat i din hand. Du får inte äta tills vakten säger äta nu. Så att om vakten glömmer att säga äta nu så kan du inte äta din mat. Då håller du din mat i din hand. Och då är det en väldigt stark debatt mellan alla fångar i cellen. Men han glömde kanske. Eller gjorde han det med vilja. Kommer han tillbaka imorgon och säger var är maten? Har vi ätit upp det så straffas vi för det. Eller förstår du? Det blir jättesvårt. Alla försöker argumentera för att kunna äta för de är så hungriga. Men risken är så stor att så många kan dö. För att vakten har ju den här green light. Att mörda så många som han vill. Är det så? Alltså, vakten skulle aldrig kunna straffas för att han har dödat fel person? Nej. Tänk dig att om vakten går hem och hans fru har inte lagat middag. Dagen efter kan hon komma väldigt arg och mörda 3, 4, 5 personer. Tänk dig en plats där människoliv har ingen värde. Alltså noll värde. Att mörda en person, det är det mest normala du kan uppleva. Till skillnad från allt annat. Att äta mat, att bli mätt. Det var ofattbart. Det var inget vi kunde föreställa oss. Men att se döda kroppar. Att ibland behöva använda en död kropp som ett bord. Var det normen. Var det normala. Vi har ju behövt anpassa oss. Men hur hamnar du här? Hur hamnar du i fängelse och vi hoppade rakt in i kärnan. Det var så hårt. Jag vet, men jag var en jättesöt pojke när jag var liten. Vet du vad, jag börjar här vid sidan om här. Precis, nej men jag var en jättesöt kille. Jag hade haft jättefint hår när jag var liten och jag var glad. Många familjemedlemmar, du vet. Jag hade ju 2 systrar äldre än mig och en bror äldre än mig och sen hade jag 5 stycken yngre. Alltså 5 stycken var yngre än mig. Så att mellanbarnet, ändå ganska trevligt liv. Vi åt halal-jibben varje kväll. Och varje morgon när man gick till skolan, man fick lite choklad från pappas box. Pappa hade en box där han har massa söta saker. Så varje morgon han öppnade det som man får för motivation i skolan. Vi var bra i skolan. Ja, det var så. Det var därför. Jag kan tänka mig det. Och vi var ju faktiskt väldigt bra i skolan. Så att vi bara tänkte som ett helt normalt liv. Bara lite roligare än ett svenskt liv. Och vi levde det och vi tänkte när jag såg på nyheterna att det var krig någonstans. Jag kunde inte förstå. Nej. Varför krigar de? Varför kan de inte bli bara vänner? Fy fan. Så här, då blir det så här väldigt... Jag kan inte ha empati med folk för någonting som jag inte fattar hur det funkar. Nej. Jag förstår inte vad det betyder att en människa dör. Nej. Det är en jättekonstig grej. Att de bara inte finns. Att de inte kommer att finnas med i vår vardag. Så att precis som man tänker idag i Sverige. Att det här är ofattbara grejer. Jag fattar inte varför de krigar och har samtal. Det är så jag såg på världen. Och så var jag 15, dum och kär och förfärligt kär var jag. Alltså jag var förfärligt kär. Jag fann att ingenting spelade roll. Nej. Det var helt sjukt. Alltså, min hjärna var totalt blockad. Ja, det känns så är det ju också. Tonåring. Och så alltså det var meningen med livet. Ja, det var livet. Finns ingen annan. Om hon inte finns så behöver jag inte finnas. Nej. Det var brutalt alltså. Och hon gjorde att pappa hade ju vissa regler hemma. Man fick inte vara kär.
För att är du kär så är du dålig i skolan. Det är en väldigt naturlig konsekvens av att bli kär. För att då tänker du på henne hela tiden. Det är svårt att tänka på, det är väldigt svårt att tänka på ekvationer. Alla du vet, matriser när man tänker på tjejen. Ja. Men skillnaden var ju att tjejen jag var kär i var rektorns dotter. Så att om han vet att jag är kär i hans dotter, sen är jag en dålig student. Då är det inget kul. Nej, det går inte bra. Men om han vet att jag är bästa studenten i skolan och kär i hans dotter, då blir han glad. Ja. Och det har varit viktigt för mig att skapa den här tanken på något sätt. Att om han vet att jag är kär i hans dotter, för det är lite så här, min föreställning har alltid varit, om han vet att jag är kär i hans dotter, han kommer säga, är du dum eller? Ja. Så jag tänkte. Ja. Men, din pappa så att, alltså? Nej, hennes pappa. Ja, hennes pappa. Exakt, då tänkte jag att helst inte det. Men min pappa är ännu värre. Du vet, alltså min pappa är 3 grader värre. Okay. Så att jag pluggade jättemycket. För att du skulle kunna träffa de här tjejerna? Ja, exakt. Men också för att jag ska imponera på henne. Så att hon sitter framför mig. Varje gång läraren ställer en fråga, jag räcker upp handen. För att när jag räcker upp handen och läraren säger Omar, då vänder hon på sig och tittar när jag pratar. Smart. Jättesmart. Jag måste få henne att bli förtjust. För att jag var ju kär i länge innan att hon visste. Ja. Så att jag behövde få henne att jag var jätteblyg. Man skulle bli överraskad. Hade man kunnat se mig bara när jag var 15. Jag vågade inte se folk i ögonen. Jag vågade inte gå upp till läraren och skriva någonting. Jag vågade ingenting. Jag var jätteblyg. Och därför kanske jag var så mycket i naturen. Så jag älskade fåglar. Jag brukade tämja vilda fåglar. Ja, den där är sjuk. Ja. Alltså jag tämjade så mycket vilda fåglar i mitt liv. Alltså om man googlar dig, då ser man ju en bild på dig där du sitter med fågel, eller hur? För att fåglar har varit jättekul. Tänk dig en fågel som är så fin och har... Alltså den har friheten att flyga bort och försvinna, men ändå väljer att komma tillbaka till dig. Ja. Den kan flyga. Vad sjukt. Hur gör du det? Hur tämjer du en fågel? Alltså det är... Och vem lärde dig det här? Jag vill inte romantisera hur man tämjer en fågel mer än vad det är, för det är en jobbig process. Ja. Men det går ganska fort. Och jag lärde mig det för att det finns lite kultur av att tämja fåglar, framförallt falkar i min hemstad, för det är en jakthemstad. Så vi jagar, du vet, alla koltraster som migrerar till över Medelhavet, de jagas hos oss. Det är väldigt få som kommer tillbaka hit. Exakt. Just koltraster också. Koltraster. Har ni svenskar som inte smakat en koltrast? Tänk dig mat. Koltrast är det godaste du kan käka. Det är helt sjukt. Koltrast? Det är jättetråkigt att det är olagligt i Sverige. Jag tror det för mig känns det som att äta koltrast. Symbolen i Sverige. Ja, exakt. Ja. Jag fattar exakt hur du tänker. Ja. Men vi har inte koltrast som symbol i Syrien. Nej. Så där var det jättegott. Tänk dig, och vi har jagat koltrasten på jättekreativa sätt. Tänk, koltrasten migrerar över natten. Ja. Och den flyger över havet. Haven är så stora att när den kommer till första strand, det är där de vill landa och vila lite. Äta lite mat, sen köra vidare. Och då, vad vi gör är ju vid husen vid stranden. Vi tar upp stora träd, lägger dem där på taken och vi lägger lampor i dem. Ja. Sen limmar vi träden. Sen lägger vi en radio med koltrastljud som spelar hela natten. Så koltrasterna flyger mitt på natten, de ser ett träd. Mitt på natten. Med koltrastljud så flyger de bara ner till träden, är flera hundratals. Har du gjort det här? Och stod på trädet och har du gjort det? Och sitter fast, så går man med en liten bur och plockar bara kontraster som äpplen. Nej, vad sjukt. Hur länge sedan var du åt en kontrast? Jag vet. Det var jättelänge sedan. Var det? Sverige är så... Saknar det? Alltså mycket begränsningar. Ja, men det smakar så gott. Tänk dig en koltrastgrillfest. Jag får åka till Syrien och testa det. Ja, är det så gott. För att ändå koltrasten, den är en liten fågel. Den har inte så mycket ben i sig när du grillar den. Flesta av benen bara försvinner i grillen. Och sen tar du det som snacks. Ja, det är kanske nästa gång du kommer hit. Så lagar du koltrast. Vi går till något land där det är international fågel med koltrast. Vi får göra det först, ja. Så grillar vi. Alltså det är värt smaken. Det är så sjukt att tänka sig bara. Ja, ni förstår inte hur begränsade ni är. Vad vi går miste om. Ja, ni missar så mycket. Ja. Men jag har ju den här
fantastiska bakgrunden att jag är född och uppväxt i Syrien. Att jag har smakat det goda. Och nu smakar jag det dåliga. Exakt, köttbullar. Så att, köttbullar. Alltså tänk när jag kom till Sverige. Nu hoppar vi mycket fram och tillbaka. Ja. Så var jag först i Skåne universitetssjukhus. Sen fick vi mat första gången i sjukhuset. Jag kom hit för behandling. Jag var jättesjuk efter avrättningen. Och då fick jag mat i sjukhuset. Jag kunde inte äta upp det. Nej, var det så? Kommer du ihåg vad du fick? De kokade lite så här bönor. Ja. Lite ris bredvid. Ja. Alltså... Smaklöst. Alltså smaklöst, absolut. Ja. Och då sa jag kunde inte äta det. Och då kom sjuksköterskan. Hon var ju från Palestina. Så hon kom där och hon sa, gillar du inte maten? Hon pratade med mig på arabiska. Så jag pratade nej. Dagen efter, hon lagade mat med sig hemma. Aha, och hade med massa mat med sig. Fick äta. Ja, och det var första gången du åt mat på ett bra tag? Det var första gången jag åt mat på riktigt. Ja, för före det så var jag i fängelset. Men okej då, vi går tillbaka till... Du var 15 år, du var kär och du pratade med fåglar. Ja, och sen så plötsligt så ringer min telefon. Och det var min kusin som faktiskt är i bakgrunden här. Han ringer. Han säger, du måste komma till stan. Det är massa fåglar här. Och det bara lät så konstigt. Fåglar i stan. Det är inte dit man går för fåglar. Man vill vara i någon by eller bergen. Men då förstod jag att han försökte säga någonting som han ville säga tydligt på telefonen. Och det är massa folk i stan. Kom till stan. Det är demonstrationer. Jag går till stan. Det är flera tusen människor på gatan. Jag har aldrig varit på en demonstration. Jag fattar inte vad det betyder. Nej. Men det var så mycket folk. Och det var kul att se. För det var ju, mina klasskamrater var där. Mina kompisar var där. Mina släktingar var där. Min kusin Bashir som var min bästa kompis. Han som ringde mig. Han var där. Så att jag kunde inte vara någon annanstans. Och då går jag dit och det är musik och folk som dansar. Och det finns de delar pizza till tusentals människor. Det är äpplen, det är gott, det är glass. De delar allt. Det var jättetrevligt. Och då står jag där och bara ropar det de ropar. Det var någonstans som säger frihet, demokrati, nej till korruption och så. Alltså för mig, frihet var ju att vara kär. Alltså. Demokrati visste inte vad det betydde. Korruption, alltså 15-åring i Syrien vet inte vad korruption är egentligen, tror jag. Och jag gjorde det här flera gånger. Och sen så, första gången jag blev allvarligt chockad i mitt liv var när vi stod här, flera tusen människor. I andra sidan så finns ju militären. De kommer flera tusen soldater. Står där med deras vapen. Men min pappa var ju i militären. Fram till 2009-2010. Så att jag är jättevan med att se vapen, stridvagnar. Jag är jättevan med det. Så att när de står framför oss, jag är inte särskilt orolig. Men när folk slutar att ropa frihet och bara tittar så här förvirrade och rädda från militären. Jag blir lite nervös. Vad är det som kommer hända? Så står där en militär framför massa rader av soldater. Så säger han, alltså han går bara lite så säger ladda! Då laddar de massa gevär. Massa gevär som laddas. Och det kändes då som en ceremoni. Tänk dig en ceremoni. Man sa, militären kommer och skjuter i luften. Så det kändes lite som så. För någon som inte fattar vad är det som händer. Nej. Och då står vi där och så säger han ladda och folk blir lite nervösa. De håller bara kik lite. Sen går de tillbaka till att skrika och säger frihet, frihet. Så här, sikta och du hör när han säger det. Trots att det är massa människor. Och så blir det så här väldigt tyst. Så börjar de skjuta. Höger och vänster. Folk ramlar till höger och vänster. Mot er? De börjar skjuta? Ja. Och det var första gången jag ser en person som faller ner och på väg att dö. Det var en kompis till mig. Och då står jag där och jag vill springa iväg men jag kan inte. För jag har aldrig gått igenom någonting så hemskt och konstigt och nytt. Då står jag där och jag vill springa men jag kan inte. Jag försöker, jag också vill gå ner till min kompis. Bara så säga, behöver du hjälp eller någonting? Du vet, man är så förvirrad. Jag vet inte, jag kan inte springa och jag kan inte gå ner. Jag bara står där och fryser på min plats. Och folk springer iväg för att rädda deras egna liv. Och jag hör någon i bakgrunden bara skriker Omar, spring iväg, de kommer ta dig. Jag fattar ju inte. Jag fattar ingenting. Så kommer de närmare, jag bara ser säkerhetspolisen närmare sig. Så kommer de ta mig, lägga mig på marken, knyta mina händer bakom min rygg. Bara hoppa över min kropp. Och du är så chock att
smärtan känns ju inte. Nej. Men det är en så stor gubb militär som bara hoppar med sig. Du vet, militärskolan i Syrien, den är 3 kilo bara. Skolan i sig själv. Så stor gubbe som hoppar över mig. Och så kommer han lite närmare mig. Och han har ju en gevär i sin hand. Och han bara kommer närmare mig och ställer en fråga. Sen, vill du ha frihet? Han är rätt som ett barn, som 15 år. Så fort han säger ja. Det är ett stort misstag. Att du sa ja? Ja, och då tar han baksidan av sin gevär och bara slår mig väldigt hårt på huvudet. På nacken, axlarna, bryggan. Det gör ont. Så kommer han tillbaka till mig och säger, vill du ha frihet? Och då förstår jag vad han menar. Han vill att jag ska säga att jag inte vill ha frihet. Och då säger jag nej. För att jag vill inte bli slagen. Jag vill inte... För då tänker man inte på att man kommer dö. Då tänker man inte på att man kommer tas till fängelse. Man bara tänker på att de slår mig. Ja, du vill inte att han ska slå dig igen? Jag vill inte att du ska slå mig. Nej. Jag visste inte att det här var det lättaste jag kommer att gå igenom i hela mitt liv i jämförelse med resten. Men de slutade ju inte att slå mig. Oavsett vad du säger. Även om du svarar precis som de vill att du ska svara. De slutar inte slå dig. Och det var ju flera timmar innan de tar oss till en by. Och de tar fast dig där och då? Ja, de tar oss till en by där det är en by bara precis bredvid våran. Ja. Så lägger de lägger oss i ett rum. Så börjar de slå oss. Sorry att jag avbryter dig hela tiden. Var din kompis med då? Eller? Han som blev skjuten? Ja. Nej, han hittade jag inte därefter. Jag såg inte när han dog därefter. Alltså han dog på plats. Ja, han dog på plats. Men min kusin som ringde mig, Bashir, han var inte med. Han rymde, han lyckades och så. Men det som hände var att vi sitter i rummet och de slår oss sen. Plötsligt kommer kvinnor in i rummet som slår oss. Sen kommer barn och slår oss. Jag blev så chockad. Att du slår mig, det är hemskt, det är sjukt. Att du hämtar din fru för att slå mig. Jag fattar. Att du hämtar ditt barn som är 5 år gammal för att slå allt annat barn. Hur tänker du? Men varför då? Jag fattar ju inte. Även nu i efterhand. Varför? Vad var det som hände liksom? Vad var grejen? Varför var de där? Och varför... Jag vet inte. Nej. Det är så hemskt. Ja. Att på något sätt så skulle jag tro att de trodde att de gjorde rätt. Att de straffar oss för någonting som de trodde att vi har gjort. Ja, okej. Att vi har varit fara för deras liv eller så. Men det har vi inte gjort. Det är ingen som blivit skjuten. Från vår sida, det är ingenting som händer. Så att, sen tar de mig efter det till fängelset. Och första frågan under förhöret. Hur många militärer har du mördat? I ett förhör frågar de dig? Ja, ett förhör. Och så jag bara skrattar. Alltså, som 15 år. Jag var en liten pojke. Ja. Jättesöt, jättegullig, runt ansikte, jättefin i håret. Du vet, i köket, mamma skulle aldrig mig låta hålla kniven. Nej. Jag var för barn, jag var för liten. Så frågar han mig, hur många militärer har du mördat? Och då står jag här, mina händer är knutna bakom min rygg och jag har ögonbindel, jag ser ju ingenting. Jag står där, de 3 personer placerade någonstans och bara ställer frågor. Och de har först varit tysta i 5 minuter. Då står du där och väntar att någon ska prata med dig. Och du är så svag när du inte kan se. De kan komma och slå dig på vilket sätt som helst. Då står jag där och väntar, sen pratar de. Äntligen. Det var det bästa som hände, att de pratade. Och då säger han, hur många har du mördat? Hur många militärer har du mördat? Jag säger, jag har inte mördat någon. Mamma låter inte mig hålla kniven i köket. Och då kommer han. Och han tyckte att skämtar du med mig eller så slår han mig väldigt hårt på min mage. Och då tror jag att jag svimmade eller så. Så vaknade jag därefter. Och, när man inte kan andas, när man blir slagen hårt, man kan inte andas. Man kan inte ta in eller ut. Så här, freeze. Så vaknar jag. Och då ställer han frågan, hur många har du mördat? Jag säger, ingen. Hur många har du mördat? Du har mördat, okej. Jag säger vad som helst för att du ska sluta slå mig. Då säger jag har mördat en person. Så säger en militär. Så säger jag, nej, du har mördat mer. Så säger jag, okej, jag har mördat 2. Jag ställer frågor då. Ja. Säger nej, du har mördat mer. Så säger jag, mördat 3, 4, 5, 10. Så säger han, vilket vapen har du mördat dem? Ja, det var kniv. Nej, du hade bättre vapen. Okej, det var en pistol. Jag kan inte namn på vapen. Nej. Och så här, pistol, så nej, det var något mer. Så här, gevär, vilken typ av gevär? Jag kan inte typ av gevär.
Jag kan inte det. Och så vill han ha svar. Så säger jag klart, okej, vi hittar någonting. Och så säger det. Sen så säger han, vad heter de som du har mördat? Det som är sjukt är att vakten, alltså han som har förhört mig, han vet att inga militärer har dött. Nej. Så allt han gör just nu, allt som du går igenom, är ju bara för att han ska mentalt kunna skaka dig. Ja. Bara för det. Bara för det. Och för att kunna skriva det. Allt jag säger skrivs ner. Så kommer mitt finger brinna. Så går jag till avrättning därefter. Så det är därför du hamnade i fängelse, för att han skrev ner att du hade dödat soldater? Ja, för att han tvingade dig att säga. Exakt. Och då döms man naturligtvis till avrättning. Ja. Och då... Jag hade så mycket hopp. Jag var inte orolig att jag kommer vara i fängelse länge, för att min mamma... Jag har världens modigaste mamma. Min mamma är så modig att hon kan gå in till säkerhetspolisbranschen. Där de mördar kvinnor. Hon kan gå in och bara ta en militär fram sig så här. Var är min son? Så här kan hon göra. Hon gjorde det. Så att jag hade ganska mycket självförtroende i både mig och förtroende i min mamma att hon kommer få mig ut. Så att när jag sitter i cellen efter förhöret, jag går till cellkamraterna och säger, vad heter du? Var kommer du ifrån? Vad har du för telefonnummer? Så jag memoriserar allt. Så fort mamma får mig ut kommer jag se till att vi kontaktar deras familj och att mamma hjälper dem ut. Så att, jag var ju ganska kaxig. Och du tänkte verkligen då helt säkert att det är lugnt? Ja, mamma löser det. Ja, för det var inte första... Alltså, jag har hamnat i fängelse 7 olika gånger. En av dem var 3 år. Det var inte första gången. Är det sant? Ja. Var det samma sak? Samma sak. En gång så var jag var i skolan. I mattelektion. Sitter i bänken och läraren pratar. En vanlig klassrum. Inget konstigt. Och sedan man har i uniform i skolan. Fan, vilken snygg mörkblå kostym vi hade. Hela gymnasietiden. Det var värt guld. Alltså, jag är jättestilig och jättefin, sitter i klassrummet. Så hör vi väldigt tunga steg som närmar sig vårt rum. Och så blir läraren blir naturligtvis tyst där. Så bara sparkar de, dörren öppnas. Så Omar. Där så kommer de ta mig. Tänkte att hela klassrummet här. De lägger mig framför alla där. Lägger mig i marken och börjar slå mig väldigt hårt. Jag blöder, det blir blod här och där och där. Jag ser hur mina klasskamrater bara springer åt hörnet och gömmer sig och vågar inte titta. Och läraren står åt andra hörnet, vågar inte göra någonting. Hjälplös. Han känner sig så hopplös att inte kunna skydda sin egen student. För det är soldater, regeringens soldater som står där med gevär kan skjuta vem som helst. Varför gör de så? För de vill ju bara göra ett exempel till andra studenter. Att våga inte demonstrera. Våga inte prata om frihet. Okay. För att jag hade en historik att jag har demonstrerat tidigare. Då ville de gärna göra det till mig. Så Omar har demonstrerat tidigare, titta vad vi gör med honom. Gör inte det igen. Men kände du efter första eller andra gången att det är inte värt att demonstrera? Eller kände du att jag vill stå upp för det jag tycker? Tvärtom. Ja. Inget kan förklara betydelsen av frihet bättre än fängelse. För att fängelsen du har inga rättigheter. Du kan inte äta eller gå på toa när du vill. Det är då du förstår vikten av friheten. Och det blir ännu mer viktigare att gå ut och demonstrera. Men då också, man tror alltid, människan är så fascinerande hoppfull alltid. Att man tror man kommer klara sig. Ja. Så att när, man kan inte göra något annat. Jag går och demonstrerar och när de kommer jag springer, jag är så snabb. Ja. Du vet, sen kommer de från alla håll. Ja. Fångar de mig, det är kört. Ja. Då säger man nästa gång, alltså, kommer jag springa mycket snabbare. Klassrummet en annan gång tar det för mig bara ett vanligt checkpoint. Där du är på väg till skolan så tar de dig. Men den sista gången när de tog dig för att sitta i 3 år. Tror du att de hade känt så här, men nästa gång så tar vi han och så håller vi han länge? Men det som är viktigt att veta är att Syrien, det är massa olika typer av säkerhetspolis. De är självständiga från varandra. De samarbetar inte med varandra. Det finns mycket konkurrens mellan dem. Okay. Så att de delar inte information. Så att om en tar dig för att någonting som du har gjort, den andra kan ta dig för samma sak som du har gjort. Fattar. Ja, okay. Så att det måste bara vara så borta som möjligt från det. Så säkerhetspolisen är ju det är myndigheterna som har kontroll över allt som händer i landet. Så att ska du öppna en falafel-kiosk ska säkerhetspolisen godkänna dig. För att du ska bli informant för dem. Alla ska jobba för säkerhetspolisen. Okay. Frivilligt eller icke frivilligt.
så måste alla finnas tillgängliga för säkerhetspolisen hela tiden. Ja. Och de finns ju inte för folket, de finns inte för landet, de finns bara för presidentens familj. Att de ska sitta kvar i makten. Allt handlar om det. Och presidentens familj har ju varit i makten i 50 år nu. Och han vill gärna ha sin son efter honom. Kanske. Så att nu är våran chans. Nu har folk varit ute på gatorna och demonstrerat i 13 och 14 år. Frågat efter frihet och demokrati. Och jag är mera hoppfull än någonsin de här dagarna. Det är väldigt mycket som händer i Syrien idag. Det är många svenskar som varit väldigt intresserade och ville lära sig om det som hände i Syrien i början. Men sen år efter år, det blir bara repetition av det som händer. Men 100 människor har dött igår. Och före igår, och förre igår. Det blir normalt att folk tänker inte på det. Nej. Precis. Och det är nya människor som dör, som har nya stories, nya upplevelser. Men allt blir normaliserat tyvärr. Så att Ukraina, när det började, vi tittade på nyheterna varje morgon. Ja. Man kunde inte sova när läsa. Nu gör man inte det. Nej. Samma sak det som händer i Syrien, i Gaza, samma sak om det som händer i Sydkorea, håller på länge. Det är samma sak. Och det är ju människans svaghet. Vi bryr oss för väldigt begränsad tid. Och det gör det. Då finns det press att de som lider måste hitta call to actions, tydliga grejer att säga till folk. Men också vi behöver vara duktiga på att berätta om våra stories. Och så när jag berättade min story första gången, det passade då, men det skulle inte passa idag. Utan jag behövde anpassa sättet jag berättade. Det är samma story, men jag berättade på ett sätt som passar publiken. Passar bättre idag. Och bara passar åldern, tiden, det som händer, så att de exemplen som jag drar hänger med dagens händelser. Så att det är synd att man behöver göra det. Men när förstår du, nu är jag tillbaka inne i cellen. När förstår du att det blir nog inte så att mamma kan komma och rädda mig den här gången? När vakterna informerade mig att mamma dog eller mördades. Det var då jag kände att det finns ingen hopp längre. Hur länge hade du suttit då? Då har jag varit i fängelse i ett halvt år. Då har de fängslat en ny kusin som kom till mig och sa att min pappa och 2 av mina bröder mördades. Sen så kom vakterna och annonserade den här massakern som har hänt i vår by. Och då nämnde de. Och då sa min kusin att också mamma och andra syskon har dött. Så han ville inte bara berätta allt på en gång. Så han ville säga, först sa han din pappa har dött. Sen när han såg att jag klarade det. Så han, dina bröder har dött. Så han sa, hela familjen har dött, din mamma. När han sa det, då hade jag inget kvar. Nej. Alltså, för det var en massaker där pappa och mamma och syskonen har dött. Men också de har bombat vår skola. De har bombat huset för skolans rektor. Med tjejen som du var kär i? Tjejen jag var kär i. Ja. De har mördat mina kompisar. De har bränt i skogen där alla fåglarna finns. Ja. Jag hade ingenting att leva för. Förutom mina kusiner som var med i fängelset. Efter en kort tid dog den första. Sen hörde vi att den andra dog. Så hade jag bara en kvar med mig, Bashir. Min favoritperson då. Vilken tur! Att den som jag gillade med, som jag alltid ville spendera. Det var svårt att få tid med honom innan fängelset. För att han var så populär. Alla ville umgås med honom hela tiden. Så han fanns kanske någon halvtimme om veckan eller varannan vecka. Så det var jättejobbigt. För att han var verkligen så skön, så rolig att umgås med. Men i fängelset, vi satt ju tillsammans hela tiden. Ja. Exakt, 24/7. Och det var skönt att man kunde inte sova mer än 4 timmar. Eller det var lagen av vakten. Man sov 4 timmar. Resten av tiden, jag var med min kusin. Ja, ni fick inte sova mer än 4 timmar? Nej, det finns tydlig order. Sov nu. Vakna nu. Okej. Ät nu. Toa nu. Du kan inte göra någonting. På ditt eget egen vilja. Ingenting. Så när det är dusch till exempel. Det är också. Och det är dusch. Första gången jag duschade i fängelset. Nu duschar jag varje dag. Men första gången jag duschade i fängelset var efter 11 månader. Och det var ungefär kanske 8 sekunder dusch som man fick. Och det var en slakteri. Alltså det var en tortyr där de mördade massa människor. Så tänk dig, de bara för in massa människor i en dusch där man öppnar uppifrån vattnet. Så
Tänk dig, många har blivit hängda från taket så deras armar funkar ju inte, deras axlar funkar ju inte. För de är hängda från taket bakifrån så att deras axlar funkar inte. Så de flesta kan inte öppna vattnet över sig. De kan inte få tag på kranen som ligger upp. Det är militärdusch, så massa kranar som man öppnar. Så kommer vakten in och säger att majoriteten är inte även blöta. Så kommer han och bara... Så dör folk. Skjuter de? Nej, inga skjutningar. Inne i fängelset aldrig skjutningar. Nej, okay. Det är alltid mord med ännu värre material. Okay. Alltså elchock, lite tjocka bälten, metallkedjor. Alltså sånt. Ja. Det är lite hårt. Man ska lida. Man ska lida. Det är viktigt för vakten att man ska lida väldigt mycket. Men sen så undrar man, hur lever vakten? Vad tänker vakten på? Har vakten barn? Hur kan den komma hem och leva en normal vardag? Det är ju bara konstigt. Ja, vad berättar han till sina barn om sitt jobb? Ja. Det är jätteintressant. Det är jättekonstigt. Så satt vi och tänkte på det. För det var ju inga problem efter ett år att vakten slår mig. Det var inte problem. Jag slutade tänka på det. Jag bara tänkte på att hur kan han slå mig och skratta så högt? Ja. För att han fejkar ju inte det. Du kan fejka en sak 2-3 dagar, 2-3 timmar kanske. Men, en månad. Men att fejka att du njuter av att slå någon annan i flera år går ju inte. Nej. Alltså som fånge, du ser ju inte vakten men du hör allt. Och med tiden kan du fatta när han verkligen njuter. Vakterna njöt jättemycket av tortyren. Och det fick mig tänka en hel del. Ja, jag fattar det. Ja. Men var det någon situation i fängelset som satt sig kvar? Ja, alltså, det här ser hemskt ut. Det ser jättehemskt ut. Ja, brutalt. Men vet du vad? Det står att det ska skära sig och det har det gjort nu rejält. Det ska bildas klumpar, fortsätta röra om tills vätsan klarnar och få en keso-liknande blandning. Så det ska vi göra. Okej, jag har faktiskt ätit den jättemycket men aldrig sett någon laga den. Är det så? Ja, för att jag bara gillar att äta den. Ja. Men vet du vad som är bra? När man spelar in så här. Ingen vet ju om det blir gott. Så vi kan ju bara säga, åh vad gott det var. Exakt. Ja, men det behöver vi inte göra. Nej, det kommer bli jättebra. Precis. Det här är ju spännande. Mjölken och vitvinsvinägen. Kolla här, så här ser det ut nu. Ser hemskt ut, men det bör snart lukta lite bättre. Det stod att det ska skära sig och sen bli kissus. Exakt så här. Och så ska vi hälla av det här. Och så får den stå och rinna av sig i en sån här handduk. Vad du har rätt i grejer. Tycker du det? Ja, jag tror det. Kanske. Det märker vi. Alltså, det freebasar jag lite. Det här känns som en hemgrej. Så här, lite tyg. Handdukar typ som... Ja, men det är man väljer för allt. Exakt så. Min tanke var ju också att det kan rinna av sig, vattnet. Och så kan man liksom pressa ut det sista. Exakt det. Nej, men det har jag minnen av. Är det så? Ja. Det betyder ju att vi är rätt då. Man fick göra det själv. Man fick vara med lite. Men om man kom hit så... Ja, så ska jag lära dig. Ja, men det godaste av allt som man har haft när mamma eller systrarna bakar eller så. Ja. Att man går någonting i botten av kastrullen som man får slicka upp. Ja, med fingrarna och rycka upp. Men så är det ju. När man bakar så är det oftast degen som är det goda. Ja, det är så gott. Det är så gott. Men vet du vad? Innan vi gjorde det här avbrottet så frågade jag dig om det var ett minne du hade ifrån fängelset som har etsat sig starkast. Har du något sånt som du känner att så här, det här är det jag kommer ihåg mest? Jag kommer ihåg allt. Ja. Gör du det? Eller är det någonting tror du som du har förträngt? Är det något som... Jag tänker, det är väl en försvarsmekanism också kanske att man... Ja, men jag är så i fred med min bakgrund. Jag är så i fred med det jag har gått igenom. Jag försöker inte trycka bort någonting. Jag bara tycker att bra om någon fråga får mig att komma ihåg någonting som jag inte tänker på. Ja. Men jag känner att jag har en ganska stark minne från tiden i fängelset framförallt. Väldigt starkt minne. För det var inga små saker som hände. Varje sak har ju typ påverkat mitt liv väldigt mycket. Eller påverkat att jag lever fortfarande. Man vill ju tänka på någon vacker minne. Och det hade jag ganska många av. Eller jag har många av framtiden i fängelset. För att tänk dig det att det är en brutal plats. Absolut. Det är en verklighet att den är en hemsk plats. Men sen också människan har ju förmågan att hitta något roligt. För att vara glad. För att hitta glädje i någonting. Så att ju hemskare din vardag är.
desto gladare du blir av de små sakerna. För att man börjar uppskatta små saker väldigt mycket. Så att ju mer hungrig man är, desto alltid godare maten blir. Ja. Exakt samma sak. Ju mer smärta man har, desto mer glad man blir av att inte få tortyr idag. Ja. Det blir såna saker som man tänker på. Och jag kommer ihåg när jag satt ju i cellen och kände mig alltså, hjälplös, hopplös, kunde inte göra någonting. Och så... vi pratade inte med varandra, cellkamraterna i början. För du vet inte vem sitter bredvid dig. Det kan vara en vakt. Ja, just det. Som sitter och låtsas fånge. Så vi pratade ju inte med varandra. Det var jag och min kusin pratade mest. Sen så dog mina kusiner. Sen så dog min favoritkusin också med mig. Så jag hade inte så mycket folk att prata med som jag kände. En fin stund var när jag en gång kom tillbaka från tortyr. Och jag har fått tills idag min mest smärtsamma skada. Då har jag fått blivit slagen på axeln i benen. Och det bara rinner blod. Det gör så mycket ont. Så mycket ont. Men i fängelset, det kan inte göra någonting åt saken. Du kan sitta, du kan inte gråta. Du kan inte gråta när det gör ont. Varför inte det? För det matchar inte smärtan. Här kan du gråta för det känns hemskt. Men där känns det inte hemskt. Det känns obeskrivligt. Så att gråta blir bara... Det blir inte den normala reaktionen man får. Nej. Man bara sitter där och försöker absorbera den här smärtan typ. Så det gör så mycket ont, men jag sitter bara stilla där. Man sitter ju på huk i sin liten kvadrat. Det är så mycket yta man fick typ i sin cell. Alltså, som ni hade var det? Ja, alltså du vaken, sitter, sover, äter på en liten kvadrat så stor. Och ni satt upp och sov då? Okay. Ja, alltså det är ingen vägg. Det är en mänsklig vägg, mycket värre. För du sitter här i din lilla kvadrat. Så har du en person här och en person här och en person här och en person här. Ingen har plats. Alla fightar om samma yta. Så att när jag sitter här så sitter jag i 4 timmar på huk. Och då, medan du sitter du somnar. Så måste du stå i 4 timmar för att låta någon annan som står sitta. Så varje 4 timmar vi skiftar, annars får vi ingen plats. Det är mycket folk. Ett väldigt litet rum. Och så du sover ju sittande på dina fötter. Så det första som du märker skillnad på är att dina fötter blir så svullna, så stora. Det blir så verkligen som elefantfötter. Så stora, för att all vikt 24/7 ligger på dina fötter hela tiden. Ja. För du kan inte ligga, om du ligger, det betyder att du ligger över någon annan som har massa skador som det gör ont i dem, som det slår dig för att du ska stå. Och då sitter jag där och jag blöder, vi är nakna. Alltså, alla är nakna. Är alla nakna? Alla är nakna. Hela tiden? Det finns tillfällen där man inte varit naken, men tänk dig hela tiden naken. Är det så? Då sitter jag där och då är jag är i ett nytt rum. Tänk dig att det finns ett rum med 100 personer. 95 personer dör. Sen är 5 kvar. 5 är kvar placeras i 5 olika rum. Så du kommer till 9 människor hela tiden. Du vågar ju inte prata med folk. Så sitter jag här, jag är i ett nytt rum. Jag har mycket smärta. Och det är en person bredvid mig som bara så här: hej, jag är läkare. Låt mig bara hjälpa dig ta hand om din sår så att du inte dör av infektioner. Det är inte värt. Har du överlevt så mycket tortyr så du inte dör av en liten infektion. Så han hjälper mig lite i tystnad. Så säger han lite grejer, säger sitt namn och så. Så fort han är klar, det var första gången jag har en så här mänsklig interaktion typ. Och då personen andra sidan blir nyfiken. Det blev ett samtal typ. Då personen börjar säga: hej, jag heter så och så. Och jag är psykolog. Så bara han pratar lite. Och då personen som är lite också nära i samma cirkel säger: hej, jag är lärare. Jag kan prata om det här. Så personen bakom mig är ingenjör, den andra personen advokat. Jag upptäcker att jag sitter i en miljö av fantastiska människor. Ja. De bäst och mest utbildade människor i mitt land sitter i fängelset. Ja. För att regeringen vill inte att smarta, kunniga människor ska vara ute. De har väl säkert också demonstrerat? Och så... De har ju demonstrerat. Har du läst lite, förstår du rätt och fel, så går du ut på gatorna. Om du förstår skillnaden mellan rätt och fel är det väldigt enkelt att du går ut och demonstrerar för dina rättigheter, men också för mänskligheten. Så att alla sitter ju i fängelset där. Och då läkaren lär mig någonting nyttigt, psykologen pratar om någonting nödvändigt kan man säga.
Läraren pratar om hur... ibland pratar hur kan vi skriva poesi, eller någon annan som pratar, advokaten, hur kan vi få en diktaturfri fängelse. För tänk dig, när du är så hungrig, du tänker ju inte som du gör idag. Nej. När du är så hungrig, alltså i svältnivå, din hjärna kan hjälpa dig att hitta förklaringen varför det är okej att mörda personen bredvid dig för att äta hans mat. Det är en lätt förklarade grej i sån kris. Så att, hur kan vi ju undvika att vi hamnar i sådana situationer? Det kunde advokaten prata med oss om. Hur delar vi vår mat? När du sitter i ett rum med 35 personer, du får 10 potatisar, du är naken, du har inga kniv, hur delar du det rättvist? Att alla tror att de har precis lika mycket som alla andra. Och när man är hungrig, man känner alltid att man har mindre än alla andra. Ja. Så du behövde hitta tekniker och sätt för att dela maten så att det är superrättvist. Så att ingen bråkar med någon annan. Om det bråkar betyder att det ska låta. När det låter, vi får inte skrika, vi får inte låta. Det ska vara tyst hela tiden. Om vakten hör oss så händer ju avrättningar dagen efter. Så vi fick ju inte prata, så vi viskade. Så att alla viskade med mig. Och sen så med tiden, vi började lära oss ganska mycket grejer. Och då, läkaren har ju lärt mig hur jag ska ta hand om med de enkla metoderna vi har. Våra händer, potatis och så. Hur ska vi dra ner alltså färgen från väggarna? Ibland kunde vi använda det lite med potatisen. För att äta? Nej, för att lägga på sår ibland. Okay. Men ibland så är ju folk här ju ätit det för att de är så hungriga. För att du kan få en liten potatis, du försöker dra lite färg och lägga så att du känner att du har mer mat. Det är mentalt framförallt. Ja, men det maten, alltså den svälten måste ju varit en av de jobbigaste. Inte en av de jobbigaste. Svält är jobbigast. Ja, det var det. Och vatten? Vatten är absolut värst. Men vatten, du dör fort. 3 dagar utan vatten, du dör. Så ni fick vatten men mat för att... kan du leva i 40 dagar utan mat. Ja. Och de här 40 dagarna, du kan bete dig så hemskt. Och det är inte värt att bli så oskyldig. Nej. Och tortera så länge, sen bete dig så illa själv mot andra fångar. Det är inte värt det. Var det någon som gjorde något sånt? Var det någon som slog andra för att ta deras mat? Ja. Alltså, i en av fängelserna jag varit i, ungefär 50% av tortyren var av fångarna. Det var inte av vakten. Är det så? Ja. Att andra fångar torterar andra fångar som torterar dig för att de får extra mat från vakten. För att vakten säger dem, ni får mat för att överleva om ni slår andra. Aha. Så vakten vill inte komma in till cellen när det är massa sjukdomar som smittar. Han vill helst att någon fånge ska göra det. Ja. Så det var ju fångar som torterade oss mycket. För att de kunde förklara för sig själva att jag gör det här för att överleva. Jag gör det här för att kunna... Men fick de då? Då fick de mer mat? De fick en till halv potatis. Exakt. Alltså, men det för var dig inte... en halv potatis är ingenting. Nej, men då för någon som är svulten, det är allt som du har i livet. Tänk dig allt som du har i ditt liv. Din familj, dina barn, din mat, ditt kök, din YouTube-kanal, dina kompisar, allt detta. Det är värdet av potatisen där. Ja. För potatisen är det enda som kan hålla dig i liv. Det är det som är viktigt. Om du är i fara nu, ditt kök är inte så viktigt. Nej, verkligen exakt. Så. Samma sak. Och där, de har ju bara potatisen. Så att det blir ju värt allt. Så att folk mördar för det. Och det känns konstigt att säga det kan inte vara så. Också, för att ibland när jag berättar det här så kan man en person säga, men jag skulle aldrig mörda någon. Ja, om du sitter hemma på soffan och har det trevligt. Nej. Men har du blivit svulten i 2 år, det är en helt annan situation som du inte kan tänka dig. Ja, jag förstår. När du sitter i en överlevnadsmekanism konstant i flera år, det är en helt annan situation som du inte kan föreställa dig. Så du kan inte hålla på och säga statements att jag skulle aldrig. Nej. Det är bara skitsnack. Du har ingen aning om hur det känns. Om du säger så och inte var där. Den här nivån av svält eller tortyr eller så. För tortyr var ju... Det var inte att vakten slår dig. Det är svårt första halva året. Men sen din kropp blir van med det. Din kropp anpassar sig efter smärtan. Din hud blir lite tjockare. Du blir lite så här bedövad för smärtan. Det som gör mest smärta är ju det när det är blandat med mental tortyr. När de kommer till en cell och pekar på en person och säger, vem är din närmaste person i cellen? Och då vet du inte varför de frågar. Det kanske är bra, det kanske är dåligt. Du vet ju aldrig. Och du vet inte om de vet att du ljuger och vad kommer hända. Så du säger ju ofta sanningen. Den här personen, så de ger dig en bälte att slå den här personen. Smärtan är till bägge personerna. Den som slår, den som vill bli slagen. För att det var det som jag och min kusin Bashir gick igenom. För att Bashir i början, när de slår mig, han hoppar över mig. Och täcker min kropp med hans kropp. Så de slår honom. Och så märker vakten att det finns en stark relation. Ja. Så tar vakten
bälten och ger till Bashir och tvingar Bashir att slå mig. Sen ger mig bälten och slår Bashir. Och det blir ju väldigt starkt. Och väldigt hemskt att man går tillbaka till cellen. Hur ska man hantera det? Men också vi var ganska mogna i våra tankar. Vi förstår vad vakten försöker göra. Då kunde vi gå runt det. Men om vackra berättelsen, det fina minne. Det är ju när alla började lära mig någonting. Jag kommer ihåg när jag första gången kände att jag kunde hjälpa någon. För det var så hjälplös miljö. Alltså det var så hemsk miljö. Att när jag första gången kunde hjälpa en person. Och jag kände att den här personen har överlevt. För att jag har hjälpt honom med en jätteliten grej. Det var någon som blöder och jag bara håller så att de inte blöder ut. Den här personen levde i 2 dagar, 3 dagar, 10 dagar, 20 dagar. Jag var så jävla taggad. Så jag började man har gjort någon nytta liksom. Exakt, jag bara går och erbjuder mina tjänster till folk. Istället. Om du blir skadad. Kom till mig. Jag löser det. Exakt. Du vet, jag blir så lätt taggad på saker och ting. Jag blir så taggad så jag går runt till folk och säger kom till mig. Det här, kom. Så försöker jag hjälpa folk och det blir jag så glad. Och det börjar så här, nu har jag en funktion i min cell. Den här funktionen blir ju meningen. Och så plötsligt så känner jag att jag har en mening i mitt liv. Meningen med mitt liv är att jag ska vara här och ta hand om människor. Och hjälpa människor. För att jag var så ung. Att när de bryter mina ben, det läker mycket snabbare än någon person som är 60 år gammal. För det läker ju nästan aldrig. Du dör innan det läker. Och då, jag hade högre sannolikhet för att överleva, fysiskt i alla fall, än alla andra. För jag var yngst ganska länge. Och det gjorde att jag kände att jag har en förmåga att hjälpa andra folk mer än vad de har att hjälpa mig. Så att alla fattade det också. Så att läkaren, han satsade på mig. Han ville att jag ska lära mig allt. Psykologen, han ville att jag ska lära mig allt. För att när de dör, de vill att jag ska föra vidare deras legacy, deras kunskap. Och så dör de, så kommer ju lite yngre fångar och jag lär den här personen hur man ska ta hand om sin mat, hur man ska äta, vad finns det för strategier för att överleva, vad finns det för planer, hur gör vi när vi får sånt som, hur ska du bete dig när vakten ska slå dig, hur ska du spänna magen, hur ska du göra allt detta. Plötsligt så blev jag då blev vi senior på ditt företag, du kan allt. Det var så, du kan allt, du kan hjälpa alla, vilken fråga som helst, jag har nästan svar. Men det kändes märkte inte vakterna det? Nej, men detta händer i hemlighet. Total hemlighet, i tystnad. Allt viskningar. Vi får inte prata, så allt var viskningar. Hör vakten att det kommer ett ljud från något rum, då läggs en X på det rummet. När dagen efter... Okej. Jag vill jättegärna sluta med de hemska stories, så det här blir den sista. Så får vi gå till något roligt. Okay. Men i ett fängelse som heter Saidnaya, om det kommer ljud från rummet, då exas rummet. Att dagen efter, en person måste avrättas. Och då tar de vem som... Nej, det är skillnaden. Vi måste välja den som avrättas. Och då sitter du i ett rum med 35 personer, ingen vill dö. För det är inga skjutningar eller något sånt, utan de slår dig till döds väldigt hårt. Och då sitter du i ett rum, du har hela dagen, hela kvällen att tänka och klura ut. Och då har det hänt så många gånger att vi har etablerat en lotteri. Så att varje person är identifierat med ett nummer, så har vi en lotteri. Så har vi en person som vänder sig mot väggen och bara skriver på väggarna alla siffror på alla fångar. Så drar han fingret, så en person säger stopp. Så är det random. 100% random. Vem som väljs. Så den person som blir vald i lotteriet dagen efter måste stå i mitten av rummet på sina knä med sina händer över sina ögon. Vakten kommer in och slår dem ihjäl. Med järn. Framför de som är i rummet? Bak. Alltså så att de ser det? Nej, du får inte se vakten. Vi står alltid mot väggen med händerna över ögonen på knä. Den andra fången står i mitten mot dörren där vakten kommer in. Så vakten slår honom med en järnrör tills han dör. Du hör ju allt. Och du vet vem det är. Så vi fick ju många gånger sitta i vårt rum och diskutera. Innan vi kom på lotteriet, vi kom och diskuterade. Är någon som tänkte i den här frågan? Är någon som vill dö imorgon? Du vet. Och det är inga skämt, ingen lek. Nej. Du bara säger det till folk. Och då, ibland så, i början så var det gamlingar som sa, hej, jag är 65 år gammal. Jag vet inte om jag kommer överleva imorgon. Nej. Jag går ut så att jag räddar någons liv. Så går de tillbaka och mördar som dagen efter. Men sen så fanns ju
volontärer. Nej. Så var det så här, vi hade ju kris. För att om vakten kommer in i rummet och det finns ingen i mitten av rummet för avrättningen, då kan han komma in Välja själv. och välja 10 istället för en. Och då vill vi gärna undvika det. När man drog fingret, kände du någon gång att... Någon gång, alla gånger. Ja, det var så. Hjärnan brinner. Att jag vill inte dö så brutalt. Jag har inga problem med att dö. Det är... Kände du så? Att det är så här, skitsamma? Att dö skulle vara häftigt. Alltså, tänk att du går tortyr, svält varje dag. Alltså att dö var inga problem. Det var ett problem om man dör och går till helvetet. Och jag har alltid trott om man mördar sig själv går man till helvetet. Och då tänkte jag att gå från tortyr till helvete låter inte så kul. Nej. Ja, funkar inte. Ett jättedålig plan. Så att jag vill inte döda mig själv. Och så måste jag dö. Men jag vill inte dö på hur de mördar en person, slår dig hårt tills du dör. Jag vill helst dö i sömnen. Alla dör med skjutning så att det går snabbt. Så att det går fort, ja. Det går fort. Jag vill inte se vakten för att ofta de slår dig så säger de till dig titta på oss. Så tittar du på dem så här, det är det sista du ser. Ja, för du får inte titta på vakten. Nej. Men om de säger titta på mig. Och då är det avrättning. Då är det avrättning. Alltid. Och då, så att... Alltså när du förklarar det här så låter det exakt som att vakterna, det är ett spel för dem. Ja, förstår du vad jag menar? Har du sett Squid Game? Ja. Squid Game är en lite mild version av Saidnaya-fängelset där jag var. En mild version av det. Men är det så här idag, tror du? Pågår det här? Det är lika hemskt. Det pågår varje dag. Och det har pågått med 1 eller 2 miljoner fångar i Syrien. Det är inte 1 eller 2. Det är inte 3. Det är inte jag. Alltså jag var där i 3 år. Vissa har varit där sedan 1982. Så går igenom där. Och levt där. Men det är det jag menar. Om jag kan inte säga så. Men jag kan tänka mig att jag hade känt så här. Ta mig härifrån. Döda mig då. Nej, men om vakten vet att du försöker att få dem att döda dig. Gör de inte det. De gör inte det. Alltså, tänk att vaktens mission i livet är att få dig att lida. Må skit. Ja. Så att... men hur tror du det kommer sig att hur kommer det sig att du överlevde det här då? För det känns som att det är så otroligt få personer som gör det. Jag tror att jag överlevde på grund av små grejer. Det första, en sak som jag inte kunde kontrollera, det är ju att jag var ung. Ja. Så att mina sår läker snabbare. Ja. Det andra var ju att jag var social. Tyst social. Jag kunde gå och bygga väldigt starka relationer. I fängelset kan du inte överleva om du är stark. Fysiskt eller mentalt. Du kan överleva om du är stark. Eller svag. Men du har någon som kan ta hand om dig när du mår dåligt. Om du inte har en fånge bredvid dig som kan ta hand om dig när du mår sämst. Du kan inte överleva. För de kommer bryta dina armar. Du kommer inte kunna kämpa för din mat. Nej. Någon måste hålla din mat i deras hand när de lider av svält själva. Och ändå inte äta upp det och mata dig med maten. Det är inte en självklarhet. Så du måste ju bygga bra relationer med människor som du kan tro på. Ja. Som också kan tro på dig. Att när de gör det här för dig, då kommer jag göra det för dem när de behöver det. Men kände du att det fanns tillitsproblem? Som att du kände att jag kan inte lita på någon för jag vet inte vem som jobbar med... Ja, men det tog ju tid. Vem som är militär eller vem förstår du vad jag menar? Ja, men tillitproblem fanns ju i massa rum. Men vi hamnade också i rum där det kändes att det finns 100% tillit. Ja, du kände det? Här känner jag mig bättre än hemma. Ja. Tillitsmässigt. Men också man ska tänka på fängelset att det är en stor miljö där vakterna är inblandade. Ja. Och det är en otroligt hemsk plats. Men sen ska du tänka på den lilla cirkeln av fångar som du har omkring dig. Det är det tryggaste miljön jag har upplevt i mitt liv. Ja, okay. De här cellkamraterna som du har runt dig. De älskar du mer än något annat i världen, i livet. För du har ju lidit så hårt med dem. Du har ju skrattat tyst så länge med dem. Du har ju berättat, de vet exakt hur svag eller hur stark du är. De ser allt. Så att det är en väldigt trygg miljö. Där kan man dela med sig av allt som händer på vardagen. Så att vi var ju ändå ganska duktiga på att dela med oss och säga att det här har hänt. Det här har hänt. Ja, herregud alltså. Du sa också förut att du kom tillbaka från tortyr. Var det att hade de ett speciellt rum där de... Ja, det var ofta... Alltså,
under de här 3 åren så har de transporterat mig till 10 olika fängelser. Så det är inte samma. Okay. Så det är olika, men för längsta perioden så fanns ju en korridor. Som man placerades i. Ja. Och blir slagen där. Ja. Herregud. Men sen i andra fängelset var inne i ditt rum. I Saidnaya-fängelset, duschen var ju en slakthus. Saidnaya-fängelset faktiskt på Google Maps, det står slakthuset. Nej. Slakthuset Saidnaya-fängelset, ja, på Google om du Maps. söker på fängelsenamnet så står det slakthus. Ja. För det är känt för otroligt mycket mord under tortyr och sånt. Men hur kommer det sig att de släppte det då? Sen? När du kom ut? Släppte. Alltså släppte skulle jag inte välja som ord. Du får berätta, vad hände? Eller vad? Nej, men jag satt i fred och hade det trevligt i min cell. Ja. Nej, vi satt i vår cell tysta och trist och så. Och det var ju en tisdag. Och då... Tänk när jag säger en tisdag. Fattar du hur avancerat det var för oss att fatta vilken dag det var? Ja, jag kan tänka mig det. Fattar du hur många gånger jag trodde att det var året efter? Men det var inte det. Exakt! Hur höll du koll på år? Du visste inte... Nej, vi var så jävla bra. Hur då ni fick... I början fattade vi inte. Nej. Men sen så, varje ny fånge som kommer in. När fängslades du? Var det dag eller var det natt? Smart. Vilken tid var det? Ja. Okej, då har du sen... Vilken månad är det nu? Vilken månad är det? Vi får en måltid per dag, så det skulle vi förstå. Det är varje morgon eller varje kväll. Ja. Det är fortfarande en och samma dag. Kommer in till maten på 3 dagar, kommer bara en gång, så vet vi inte om det har gått 3 dagar eller en dag. Nej. För du är så hungrig att du inte kan fatta tid. Ja. Men sen så hade vi fångar, så många fångar hade sin egen uppgift. Du håller koll på hur många människor har dött i den här korridoren. En annan person håller koll på hur många dagar vi har fått mat. Vissa håller koll på personens telefonnummer. Vissa håller koll. Så att folk behövde hålla deras hjärna upptagen med någonting. Ja. För att kunna överleva. Det handlar inte om vikten av informationen, utan det handlar om att du behövde tänka på något som inte är tortyr och svält. Ja. Annars blir det här bara se rätt ut alltså. Gör det? Jävla bra. Ser det bra ut? Ja, alltså vi har mycket potential. Det är bra. Hoppas att du inte glömt sockret, för det är en hel del. Ja, men sockret ligger i först. Men vet du vad jag kommer att tänka på? Vad gör man med det här då? Alltså det... Och det där? Vi ska lägga i mitten. Ja, men nu ska vi se här. Vi ska också smula själv degen. Knåda tills det blir jämn och fin. Men det här blir ju deget som du har runt... Ja, det här är degen som precis som runt osten är inne. Alltså ashta är inne i mitten. Jag har inte varit särskilt hjälpsam i bakningen, men jag har underhållit kocken i alla fall. Ja, men du tillför med det du är bäst på. Jag tror att man ska blanda de två. Ja, det låter klokt. Jag tror det där är det vi ska blanda i mitten. Alltså, ja, så är det. Det jag kan är över. Jag är klar med all kunnighet. Så att jag kan inte bidra med advice. Vet du vad? Det ska vi göra. Ja. Vi ska blanda det. Jag tror det är rätt. Kolla nu. Vet du vad vi gör? Det gör vi så här. Häller vi ut det här. Improvisera inte. Det här är folks heritage, kultur. Folk har jobbat med det här i 10 000 år i Syrien. Och nu håller vi på att förstöra. Jag inte förstöra det bara för att du tycker att det är spännande. Vet du vad vi gör nu? Ja. Det som ligger där i kan du hälla ut där i. Och så ska vi blanda ihop det och det här. Oj. Att jag gör någonting åt saken. Eller hur? Det är sjukt. Kolla. Asså. Och sen så är det här det vi ska liksom... Det här får vara början av avsnittet. Att jag gör något. Att du gör det. Så att man inte får en impression att jag inte att du inte gör någonting. Är det jag som är dålig på att delegera arbete? Det är helt sjukt. Jag är så dålig chef bara. Jag vet. Och de här ska blanda. Det här är mina favoriter. Visst är de fina? Ja. Väldigt några koppar hemma bara. Ja. Men jag måste bli rik när jag köper en hel set. Mon ami. Men jag vill, alltså, nu avbryter jag säkert det. Men när du blev frisläppt? Jag blev inte frisläppt. Men vad var det som hände? Du står här idag. De kom på en tisdag och jag har alltid gillat tisdagar. För att i skolan har tisdagar det var ju alltså jumpa på tisdag, sista lektionen. Jag gillade inte jumpa så jag kunde springa därifrån. Ja. Rymma. Sen också tisdagar var korta dagar. Och fina dagar alltid. Så på en tisdag kommer vakten in
öppnar korridorens dörr. Vi är i rum nummer 10. Så du tar vakten längst. Komma in i våra rum. Ja. Och sen när de öppnar dörren. Det låter så här. Jag är dålig på att hitta rätt ljud. Men metalliskt. det är väldigt metalliskt. Ja. Så låter det väldigt läskigt. Så öppnar de dörren. Så går de. Alltså vakten går in i korridoren. Så mitt i korridoren. Alltså halvväg till vårt rum. Ropar vakten. Omar! När du hör det. Det är hjärtat bara sjunker ner. Vad tänkte du då? Vad trodde du? Alltså det är ju avrättning för att de använder ju inte ditt namn förutom för avrättning. Ja. Då säger de numret istället? De säger inte ditt namn. När de säger Omar så är det avrättning för en Omar. Men det finns flera stycken. Det behöver inte vara jag. Så jag bara står där. Jag vet inte vad namn. Jag står bredvid en massa fångar som står mot väggen. Ja. Jag vet inte om jag ska redan nu krama folk eller det blir så här. Tänk om det inte är jag. Ja. Förstår du? Ja. Man vill ändå låtsas stark. Ja. Inte kramas folk i onödan. Förstår du? Så säger de Omar och då vet jag, men säkert alla andra Omar, deras hjärta bara skakar så mycket. Ja. Det är så här. Och sen så kommer han lite närmare och säger Al-Shogra. Så fort han sa det, jag bara tabbade min kraft och då jag bara vände mig till personen bredvid mig. Jag kramar honom, han kramar en person bakom mig, kramar mig, personen här kramar mig. Så här. För att folk vet att du kommer avrättas och du är på väg till himlen. Alltså det går inte att gå någon annanstans efter 3 år av tortyr. Var du 100%? Du tänkte där och då, nu dör jag, nu ska de avrätta mig. Ja. Så kramas. Allt det här händer under 10 sekunder. Ja. För att när vakten öppnar dörren, ingen ska finnas i mitten förutom jag. Alla andra kamrater ska vara mot väggen, annars dör de. Ja. Så att jag står där i mitten efter att alla kramat mig, står där på knän. Så här har mina händer och mina ögon. Jag väntar att vakten ska säga, titta på mig. Det här är det sista du ser. Så hoppar han på mitt bröst och mördar mig. Så säger han, titta på mig. Han sa det. Vad kände du då? Jag visste inte vad jag ska göra. Men jag också kände att om jag tittar på honom, han kommer döda mig. Ja. Och sista jag kommer se är ju honom. Ja. Men om jag inte tittar på honom, han kommer döda mig. Det sista jag ser är ju ingenting. Nej. Helst det. Jag vill inte avsluta mitt liv med att se den här jävla fulingen som har torterat mig i flera år. Nej. Så helst. Så när han säger titta på mig, jag vägrar. Vad ska du göra? Ska du mörda mig eller? Det är på väg till avrättning. Det går inte att bli illa. Sämre än så går det inte. Så att jag tittar inte. Så skriker han, titta på mig! Så jag försökte titta, men det gick inte. Alltså min kropp hjälpte inte mig. Titta, alltså, min kropp vägrar lyssna på mig. Och då... Det känns så meningslöst just nu att hålla på med det här. Men så står jag där. Så säger han, okej. Så går han in i rummet. Han slår någon väldigt hårt. Så säger han till mig, dra ut den här kroppen. Och det var vanligt. Att de dödar folk och någon annan drar dem dit. Vi har gått igenom det så 1000 gånger. Så han mördar en person. Jag går för att dra den här personen. Jag drar, det var den första personen jag kramade. Som du fick dra ut som... Han dödade honom? Alltså när de sa Omar Al-Shogra, jag vände mig för att krama en person som jag kände där i cellen. Var han, de mördade honom bara av slump bara. Slumpmässigt var det en person som mördade honom. Så drar jag ut hans kropp. Och då är han inte helt död. Han rör sig lite, men det är på väg att dö. Och det är en person jag kände. Och då efter att vi kommer lite någonstans i korridoren. Jag kunde inte andas längre. Jag är så svag. Jag kan inte. Jag drar in kropp. Så säger vakten, lämna honom och följ mig. Så då följer vakten så här. Du får inte titta upp. Du får inte öppna dina ögon. Du följer vaktens röst. Så här. Så kommer så lägger de mig i ett rum. Så stänger de dörren och lämnar mig där. Jag har aldrig blivit avrättad tidigare, så jag vet inte vad är processen. Så lägger de mig i rummet. Sen... det är så tyst. Det här fängelset är så jävla tyst. Det är inga möbler. Jag vet, det är supertyst. Om de inte slår någon så kan du höra allt. Så hör jag att vakten har en typ av klockor som är Casio. Casio-klockorna, piper varje timme. Ja. Så, pip, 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 pip. Jag hör. Så fyrkanter liksom. Exakt. Så fort det händer. Plötsligt vakten kommer in. Jag hör, alltså det var så bra ljud att höra. Jag hade en sån klocka tidigare. Det var coolt. Så kommer vakten in, öppnar det lilla fönstret i dörren och frågar mig.
Han bara står där och säger en jättevänlig röst. Säger han, hur vill du att jag mördar dig? Då står jag på knä, tyst, och jag säger ingenting. Säger han lite högre ljud. Hur vill du att jag ska mörda dig? Jag håller tyst, jag säger ingenting. För du får inte prata. Även om vakten ställer frågan, du pratar ju inte, du är ju tyst. Och sen, hur vill du att jag ska? Och då skriker han. Då förstår jag att han vill att jag ska svara. Och då sa jag, skjut mig. Du viskar ju för att vi är inte vana att prata. Jag har inte hört min röst på 3 år. Jag fick inte skrika under tortyr. Man får inte skrika, man får inte prata. Och då sa jag, skjut mig. Då sa han, men det är inget kul. Alltså, var lite kreativ. Herregud. Då hade han på mig det lite. Sen till slut sa jag någonting. Han blev nöjd, han lämnade rummet. Sen ringde klockan igen. Och han kom in, ställde samma fråga igen. Men han ville ha nytt svar. 48 gånger. Du driver. Han kom in en gång i timmen i 48 timmar. Får inte sömn, vill inte göra något. Den bara står där och tänker, vad ska jag säga till honom när han kommer? Det är ett nytt sätt av att mörda en människa. Och när du tänker på det, du föreställer det på dig själv. Ja. Man vill bara dö. Då ville han ha ett nytt sätt, att du skulle svara på ett nytt sätt varje gång. Du skulle svara på ett nytt sätt varje gång, så att jag sitter den här timmen efter det och tänker på ett nytt sätt då för dem och ha kul när de dödar mig. Och sen så tar de mig, sen kommer det ett stort gäng av vakter. Och det har en metallkedja, alltså det är inga handbojor, men det är ett stor, lång kedja som de rullar runt mina händer bakom och bara de tar mig någonstans och alla bara så här, vi ska skjuta dig, vi ska, alltså, med lite jobbigare röster än deras riktiga röster. Man kan märka att de låtsas för att skrämma mig lite. Så tar de mig och nu rör jag mig jättemycket överallt, men jag vet inte var jag är på väg, var jag är. Sen plötsligt, det rör sig som att det är typ en bil under mig. Det känns som att vi var någon fordon som rör sig. Och sen så, och då förstår jag som att fordonens dörr var i samma nivå där så att jag märkte inga skillnad när jag hoppade in i fordonet. Men när jag ska kliva av, det är då det var ett steg neråt från fordonet. Och då tar de mig, jag ser ingenting, de lägger mig på marken. Jag märker att det inte är fängelsegolv. För att fängelsegolvet det är sånt. Det är hårt. Det är granit betong, eller liksom. betong. Det är hårt. Men det här är i små grus. Typ. De lägger mig där och så ser jag ingenting. Så mitt huvud ligger på marken, mina knä på marken och så här. Och då pratar en militär ett tag och håller på att säga bara skitsaker. Sen så säger han, ladda! Så laddar ju min gevär. Jag fattar ju inte hur många soldater det var tills de laddade. Det var så här, det känns som att det var någon som hade 15 och 20 gevärer som var bakom mig. Alla kommer för att avrätta. Framförallt jag kommer dö med gevär, fattar du? Det är helt sjukt att jag inte kommer dö efter bara slags av tortyr. Det var värt guld. Så det är gevär. Alltså det känns lite så här mycket bättre. Alltså mycket bättre. Alltså jättekonstigt, men det är så jävla mycket bättre att dö med en kula i huvudet än att bli torterad. Så att, ska jag blanda för det här för resten av kvällen? Vi kör 1 timme till. Ja. Nej, jag tror att det är klart. Den här ska bara svalna lite sen, tror jag, för nu är den här... Det här är bra. Ja. Vet du vad vi ska göra? Först, nu har vi alltså degen här. Och då ska vi lägga lite här så att det inte sitter fast. Exakt så. Ringla lite liksom så här snyggt. Skitbra. Och sen så tror jag att vi ska ta den och så lägga mitt på här. Och sen så ska vi ta ett nytt bakplåtspapper och lägga uppe på och kabla på det. Aha. Förstår du? Och det, det här är inte så... där har vi det. Där har vi det. Och det tror jag är för att det inte ska fastna så mycket på kabeln. Är det så? Exakt. Men då blir det fult. Nej, det blir skitsnyggt. Den tar vi bort sen. Och så hackar jag pistagenötterna, för pistagenötterna ska vi ju ha uppe på. Men vart var vi nu? Du stod på knä. Du hade 15-20 soldater som har laddat sina vapen. Ja, så säger han ladda. Och då blir jag spänd lite. Det vet man håller sin mage hård. Att kulan kommer inte göra så mycket ont. Så han sikta. Det blir jag taggad och dö. Känner du det? Tänk och dö. Ja. Antingen så är det ingenting efter döden. Så att allt blir stilla, ingenting.
Alternativt att du går till himlen och där är mycket härlig stämning. Typ söder men lite bättre. Det är fantastiskt. Typ söder. Ja. Nu hyllar du verkligen Södermalm här. Ska du flytta till Stockholm? Ska Nej. du bo på söder? Han är dum i huvudet. Göteborg. Alltså jag älskar i söder. Det är helt sjukt. Jag har bott i söder så länge och jag har starka känslor. Jag är väldigt lojal. Alltså kaféerna, restaurangerna, barerna, allt där på söder. Det är där man ska vara. Ja. Om du inte flyttar till Göteborg då? Om jag inte flyttar till Göteborg. Det här ser brutalt ut. Jag tror den ska vara tunnare, va? Ja, mycket tunnare. Ja, den ska, jag vill bara se till att den flyttar från kanten. Ja, det där löser du. Ja, lätt. Jag litar på det. Men vad jag tänkte. Så ligger man där. Och det är ett gevär som är bakom dig så här. Ja. Laddas. Och det var hela grejen att det sista jag tänker på. Det sista jag ser innan att jag dör. Den får inte vara en hemsk sak. Nej. Jag måste tänka på något vackert. Men när du pressar dig själv för att tänka på något vackert. Allt försvinner. Ja. Du hittar ju inte bilder längre på något vackert att tänka på. Då blir det bara så här. Det blir för närvarande i stunden istället. Det blir bara så här sämre. Så att jag kämpade med det. Sen fick jag en vacker känsla. Jag fick lite vackra bilder på folk jag älskar, känns det som. Jag fick ju ingen bild på någon jag kommer ihåg tidigt. Men jag fick en vacker känsla som att jag är på väg att träffa folk som jag älskar. I himlen. Jag var så jävla taggad. Men jag var också rädd. Jag ville inte att det ska göra ont. Nej. Så skjuter de. Så. Det tinnar jätte högt i mina öron. Ja. Sen blir det tyst. Och jag dör. Jag har aldrig dött förut. Jag vet inte hur det känns att dö. Så att det är ingen av mina kompisar som har dött som kommer tillbaka. Hej, när du dör gör följande. Eller det känns så. Det är ingen som hade en upplevelse som kom tillbaka och berättade för mig hur det känns att dö. Så att när de sköt mig, jag hörde det här ljudet. Jag trodde att jag dog och jag blev så glad. Du Men det gör inga ont. Nej. Det var sjukt. Tänk dig, jag hade så mycket ångest för jävla döden och den var smärtlös. Jag blev så överlycklig. Du trodde att du hade dött där? Ja. Vad är mer referens till det annars? Ja, nej. Avrättning. Så här. Ja. Och då blev jag jättetaggad, jätteglad. Men jag rörde inte mig. Men sen så plötsligt så fick jag någon känsla. Så rörde jag mig och så försökte stå. Och jag hade stängda ögon så jag försökte öppna mina ögon. Det var en jättestark belysning att jag svimmade. Så jag såg ju ingenting, jag bara svimmade. Sen så vaknade jag igen och öppnade mina ögon. Och framför mig så efter flera år så ser jag ett träd. Alltså jag har inte sett träd på jättelänge. Och inga vakter? Jag bara ser ett träd framför mig. Aha. Jättevackert, jättegrönt, jättefint. Och sen så ser jag blommor. Sen ser jag... Alltså jag såg himlen. Alltså jag har inte sett färg på flera år. Nej. Det var ju under marken i flera år. Så att jag ser färg för första gången. Jag ser blått, det är sol, det är gult. Sen ser jag en fågel som flyger. Kan du tänka dig? Och då bekräftade det för mig att jag var i himlen. Ja. För att jag hade svårt att tänka att det här var ju livet. Ute liksom. Så tänkte att det var i himlen. Och sen så tittade jag runt och då... sen plötsligt kom den här hungerkänslan. Och så fanns gräs och blommor och så. Du vet, efter tortyr och svält. Gräs och blommor är jättegott. Så skulle jag gå ner till marken för att bara plocka någonting. Känna på jord. Alltså pussa på jorden. Gör någonting, fy fan! Ja. Och så här. Och då ser jag att jag hade massa blod på fötterna och på benen. Och så. Man kan inte ha blod i himlen. Nej. Och då blev jag så besviken. Jättebesviken. Att jag kanske finns i liv. Det var en oskön tanke. Ja. För att, var ska jag? Om familjen dog. Ja. Om skolan bombad. Och vårt hem finns inte. Vår stad finns inte längre. Var ska jag någonstans? Så att vara i liv var ju inget positivt. Det finns inget positivt med det. Nej. Och då... vad heter du för något? Malin. Hej Malin, hur är läget? Det är bra. Härligt. Det är jättebra. Jag gör fula saker här. Om du har inte sett det. Det blir bra det. Jag tror inte på det här pappret du. Kör på ditt race. Ja, det här. Ja. Jag ser inte vad det som händer under. Titta, det sitter inte fast. Titta vad bra. Nej, det går så dåligt. Nej. Men sen så, mitt i den här funderingen och tankarna om jag lever eller inte,
stannar en bil bredvid mig. Ja. Så öppnas fönstret och han säger hoppa in! Du vet, vi var ju vana med att följa order i fängelset. Säger de någonting så följer du det. Ja. Så när han hoppar in så hoppar jag in. Jag tittar ju inte, jag ser ju ingenting. Jag har ganska väldigt suddig syn. Jag såg ju ingenting. Jag ser inte. Så jag tittar inte på den som kör eller folk som sitter bredvid. Så kör den typ, vad kan det vara, 30 minuter eller så. Så hoppa av till sista stationen. Alltså, okej, det är himlens transport. Du vet. Och då hoppar jag av. Och då är jag i mitten bland massor av människor. Men folk rör sig och ingen som bryr sig om mig. Och så kommer en person från bakom mig och säger hej, behöver du hjälp? Vill du ringa din familj? Så han ger mig en telefon. Så jag ring din familj. Och så. Alltså, jag kommer inte ihåg något enda telefonnummer. Jag kommer inte ihåg namn. Jag kommer inte ihåg någonting. Och jag har inga familj heller. Och då säger han, okej, då kan jag inte hjälpa dig. Då går jag och sätter mig någonstans. Det var i mitten av Damaskus. Så finns en kyrka och en moské bredvid varandra. Så jag sätter i mitten. Så kommer ju några grabbar till mig. Och de kommer. Och då en av dem kommer med handen och ger mig en aprikos. Men fattar jag inte. Jag har inte sett färg på 3 år. Tänk dig frukt. Ja. Tänk dig aprikos. Ja, det måste varit en helt... Det var helt Det måste vara det godaste du någonsin ätit. Ja, mycket godare än det godaste. Och då håller jag den i handen. Och då säger han, ät upp den. Och jag kan inte äta upp den. Om jag äter upp den, det är fortfarande dagsljus. Om jag äter upp den, då kommer jag vara hungrig dagen efter. Så att jag måste behålla den tills jag får mat igen. Sen kan jag äta den så att jag har någon annan. Och då... ät den så hämtar vi mera. Och då så går de och hämtar mer. Ger mig mera i handen så äter jag den. Det var det. Och det var ju farligt. För att min kropp kan inte hantera mat. När man inte är van med det. Exakt. Jag kan hantera potatis jättebra, men inte annat. Och så det var lite farligt att äta. Men så sen så gav de mig ett glas. Alltså ett glas. Så här. Och sa. Ring din familj. Alltså vad menar du? Ring din familj. Det fanns ingen knabb. Jaha. Jag var i fängelse så länge att teknologin har utvecklats så mycket. Att jag förstår inte. Vad är touch? Touch? Hur kan telefonen fatta att mitt finger är här? Det var helt sjukt. Så han säger det, men det... Vad är det här? Jag fattar det absolut inte. Det var en telefon. Så klickar han. Så lyser det. Så det fanns ingen knappar. Nej. Det var helt sjukt. Så jag ringde din familj. Hur ska telefonen veta att jag har klickat 3? Ja. Så förklarade de att jag fattade inget. Jag trodde inte på dem. Alltså, jag kunde vara död då. Och det är himlen mycket mer avancerad teknologi. Men det var ju en rimlig tanke då. Vem ringde du då? Alltså jag hade inte så många telefonnummer. Förutom en. Och lång story, vi ska inte berätta varför jag har den. Men jag ringer. Jag vet inte vem jag ringer. Jag bara ringer det numret. Och då svarar en tjej på mig. En ung tjej. Ett random nummer liksom? Du bara slår ett nummer som jag hade på mig i kroppen. Som stod på min arm. Och så jag ringer. Och så svarar en tjej hej. Jag vet inte vad jag ska säga. Och så säger hej, det är Omar. Och så vet jag säger, hon bara gråter jättehögt. Ja. Hon gråter och pratar, jag fattar ingenting. Jag fattar inte vad hon säger. Så avslutas samtalet. Och jag ringer igen, hon svarar inte. Men hon lät så taggad och glad att hon hörde min röst. Och så här. Men jag ringer igen, hon svarar inte. Och sen jag gör upp, jag sitter där. Plötsligt kommer en man och tar mig. Säger att jag går med mig nu. Så går jag med honom. Sen jag klarar inte att gå längre. Jag kan inte andas, jag blöder, jag hostar blod. Sen ramlar jag ner. Så kommer han ner till marken till mig och säger du måste gå. Vi kan inte ta bil för din säkerhet. Du måste gå. För du är på väg att träffa din mamma. Nej. Så han säger det. Och så, du vet, alltså pappa kan man glömma lätt. Men mamma, det finns ännu en stark känsla som man inte förstår. Även om du inte kommer ihåg hur din mamma ser ut eller någon minne med henne. Det finns någon konstig stark känsla till mamma som inte finns pappa. Men trodde du att han ljög då? För du tänkte ju att hon var död. Ja, men när han sa det, jag hade hopp. Människan har så hopp hela tiden. Jag bara står, jag går lite till och vi kommer fram. Gör vi så här. Alltså jag är dålig. Nej, men jag blir så taggad, jag går fram. Sen kommer vi till ett hotellrum. Han öppnar dörren och jag har i min fantasi att min mamma ska springa och krama mig. Då öppnas dörren. Ingen som rör sig mot mig.
Och jag går in, det finns inget. Så jag står framför badrummets dörr som var stängt och hoppfull att mamma ska komma ut. Men jag kan höra så bra, det finns ingen där inne. Sen kommer mannen till mig och säger, vad väntar du på? Och då, när han frågade vad väntar du på, då kände jag att han ljuger. Så kom han till mig och sa att du ska träffa din mamma på Skype. På Skype? Alltså Skype, du vet appen? Ja. Jag förstod inte vad det betydde då. Nej. Så jag satt på en stol, han öppnade en dator. Det ringer, så öppnas skärmen, så är det massa människor i skärmen. Och i mitten så sitter en dam, så säger hon, hej, hur mår du? Jag har alltid varit ganska optimistisk i mina svar i alla fall. Så jag säger, fantastiskt, jag mår jättebra. Sa du det? Ja, och jag såg inte bra ut. Nej. Jag blöder fortfarande från näsan, från munnen. Jag blöder från öronen. Jag hade inget hår, inga ögonbryn, ingenting. Så säger de ställer lite frågor. Jag kan inte svara. Då avslutas samtalet. Den här mannen bredvid mig blir jättearg. Din mamma känner inte igen dig. Du måste tänka lite så att hon fattar vem du är. Så att hon betalar pengar för... När han sa pengar. Så vad menar du? Vadå pengar? Så säger han. När vi smugglade dig ur fängelset. Vadå smugglade mig? Jag dog för satan. Så han, nej, vi smugglade ut dig. Det var ju bara så här en skenavrättning. Det kan inte vara. Jag har känt så fan starkt att jag dog. Ja. Sen när han sa det, jag blev så arg. Så vilka var det som hade smugglat ut dig då? Så mamma har ju planerat med den här personen att han ska utnyttja sina kontakter för att smuggla mig ut. Och när jag kommer ut så mamma betalar allt som hon har lovat. En vakt? Vakt och presidentens, alltså fängelsets president och domare och alla, hela systemet. Hon har hållit på under de här 3 åren. 3 år hon har mutat hela världen. Då säger han, nu ska vi ta dig till din mamma så att hon träffar dig, alltså in person, känner på dig, då vet hon att det är du. Ja. Du kör om oss så kommer jag fram till ett annat land. Mamma var i ett annat land, tydligen. Så åker jag dit och står alltså jag står så här, jag hoppar ur bilen. Men under tiden i hotellet, något viktigt som hände var att när jag rörde mig in i rummet. Så fort jag rörde mig, för att jag längtar efter mamma, så fort jag rörde mig lite inåt så var det någonting som rör sig åt vänster. Jag blev så taggad, nu ska jag se mamma. Du vet. Så vände jag på mig och då ser jag något framför mig som rör sig precis som jag gör. En spegel? Det var en spegel. Vad var det? Men jag glömde spegelidén. Ja. Så säger jag, men det var inte jag. Alltså det var så här ett förfärligt fult alltså monster som var bara 34 kilogram, blöder, inga hår, inga ögonbryn, 20 år gammal. Så jag såg inte som någon. Du hade glömt hur du såg ut? Ja, jag såg snygg ut. Ja, men alltså jag var kär och hon var kär i mig. Fan, skolans snyggaste tjej. Ja. Jag var jättesnygg. Plötsligt så ser jag ett förfärligt fult grej på spegeln. Då blev jag så besviken. Och det var därför mamma inte kände igen mig. Ja. Så åker jag till Turkiet där mamma fanns. Jag träffade henne för första gången. Hur var det? Jag bara kommer närmare och det var massa folk som väntade. Och bara, hon går mot mig och folk bara väntar och tittar på oss och så. Bara kommer lite närmare och närmare. Och närmare och jag har så suddig syn att jag inte såg vad är det som hände. Kommer lite närmare och närmare. Så tittar hon lite på mig, sen kramar hon mig väldigt hårt. Säger jag älbi, jag omri, jag rohe, Omar. Mitt själ, mitt hjärta, mitt liv, Omar, min son. Säger hon, kramar mig väldigt hårt. Sen kommer... Hur kände du då? Alltså, kommer du ihåg det? Jag hann inte känna så mycket, jag var för sjuk. Så kom polisen i Turkiet och ambulansen tog mig. För att jag var sjuk och jag hade en smittande sjukdom. Så jag fick inte umgås med folk. Jag fick inte umgås med min mamma efter flera år. Och jag var så sjuk. Och det funkar inte att få behandling i Turkiet. Så jag behövde åka någonstans för att få behandling. Och det var därför jag kom till Sverige. Aha. Du kom till Sverige för att få medicin. Är det för sant? Att få behandling. Och sen vart du kvar? Och planen var att åka tillbaka till mamma. Ja. För att jag saknar mamma. Ja. Jag vill se min mamma. Det var ju planen. Du åkte hit själv? Jag kom hit med min 10 år
gammal lillebror. För att han ska hjälpa mig på vägen. För att vi åkte inte flyg utan vi åkte först över Medelhavet med en gummibåt med 40 andra människor. Massa som dör på vägen. Så att det var inga lätt väg. Du är lite för små. Du ska vara lite längre. Och så var längre? Ja. Annars ser det bra ut eller? Det här ser nästan bra ut. Så någonting va? Ja. Det här ser nästan bra. Alltså jag jämför med mammas. Ja, nej. Jag köper det. Men så lite har vi gjort. Det är helt fascinerande. Vad lite. Ja, vet du vad? Spendera 3 timmar. Mamma gör det här allt på 10 minuter. Vet du vad? Jag gjorde faktiskt halv sats också för att jag tänkte att... Tänk om det går dåligt. Tänk om det går dåligt, ja. Och tänk att när jag kom ut jag var så jävla hungrig. Men jag kunde inte äta någonting. För att allt var för tungt för min mage. Så att allt gott var framför mig. Jag kunde inte äta någonting. Det var hemskt. Men 34 kilo? Du kan ju inte varit långt ifrån att dö. Det måste varit... Nej, men läkaren i Turkiet sa till min mamma att han kommer dö för att min kropp inte klarade medicinen. Så var starkt. Antibiotika var inte för stark. Så att läkaren vägrade ge mig mediciner för att han tyckte att jag kommer ta risken att jag dör på grund av det. Och det var därför jag behövde ta beslut. Eller mamma tog beslut att skicka mig bort från henne för att få medicin. Ja. Och då åkte vi över Medelhavet med en gummibåt. Kom vi till Grekland. Och för mig, jag vet inte vad Sverige finns i kartan. Jag har aldrig tänkt på Sverige. Och vi var inte på väg någonstans. Jag var på väg att få medicin. Ja. Så vi har inte planerat att komma till Sverige eller till Kina någonstans. Utan vi ska åka och få medicin. Ja, exakt. Det var det som var fokus. Exakt. Så kommer vi till Grekland. Jag trodde vi var klara. Grekland skickas till Makedonien, Serbien, Kroatien, Slovenien, Österrike, Tyskland, Danmark, Sverige. Kommer till Skåne. Det du drog nu på 1,5 sekund. Hur lång tid var det i verkligheten? 1 månad. En månad av att vara 34 kilogram och gå. Och hitta vägen när du inte pratar svenska eller engelska eller något annat språk som ingen fattar. Så det var inte så lätt. Också ha en smittande sjukdom. Folk vill helst inte vara så nära. Så det var ju en resa. Vad var det för sjukdom du hade? Ja, det är alltså tuberkulos. Och så hade jag massa andra skador. Självklart från 3 år. Av tortyr, ja. All tortyr. Så att... Men när du kom till Sverige sen... Jag kan inte vänta. Ja! Fy fan! På riktigt? Det är bra grejer. Inte godkänd av mamma, men godkänd av mig. Men vet du vad? Jag ska faktiskt också... Det smakar någonting. Jag är nästan nöjd. Är du det? Ja. Men vet du vad vi ska göra nu? Ja. Du och jag ska göra så här. Nu ska vi göra så här. Ja, exakt. Nu ska det är vi- vackra delar. nu ska Men vi har du riktigt- kokos... Ska det vara kokos på? Viktigt. Är du Det här är seriös? svensk recept, det räknas ju inte. Men jag har ju... Jag trodde Har du du inga skulle... kokos? Jag ska kolla här. Du får inte bli arg på mig nu om jag... En bakkanal utan kokos. Okej, nu ska vi se här. Jag har vaniljstång, popcorn, nötter, Kokos pratar vi om. russin Nej, men- som är tom. Nej, jag har inte det. Men vet du vad vi gör? Vi tar det näst bästa. Va? Pistagenötter. Kolla nu. Du ska... Nej, men de är... Så gör man så här. Nu testar vi. Tänk kokos över det. Ja. Fattar Nej, jag är med det alltså. Vet du vad? Efter detta... Ska vi lägga salt? Det ser ut som kokos. Nej, Jag skojar. vi ska ta sirapen. Alltså, det ser ut som någonting. Alltså, titta, men det är helt olika storlekar. Jag vet. Alltså... Men Jonas, det här är ju fan... det här är snyggt! Alltså, Ja! Det är helt annat kök för fan. Ja, alltså jag hade väldigt låga förväntningar på honom. Lägg av nu. Ja, men det är ju jättesvårt att laga ett kök man inte Ja. känner till innan. Men jag har ju... Seina heter hon det receptet som jag har tagit från. Hon är ju... Du har varit på utbildning. Exakt. De här stora vet du. Kolla, den bara åker av sirapen. Jag måste skicka bild till min mamma. Ja! Hon kommer bli stolt över mig! Ja! Jag kommer säga att jag har gjort det själv. Ja. Titta vad jag har gjort som lördagsgodis. Ta bort din hand då. Så Ja, vänta det då. låtsas Alltså att det ser ut som att det är död. Ja, hon måste känna igen min skugga. Så. Din skugga. Bort med din skugga. Förlåt. Också, hon vet att jag inte har som material. Jag måste gömma dem också. Det här ser ut som ser hemma. bra ut. Ja. Okej, Sjukt. nu testar jag då. Jag ska ta en stor bit. Ska jag stoppar in hela här nu. Eller halva kanske. Redo? Jag nu kom det! Gott! Ja! Alltså det är så himla gott. Tänk dig varje kväll. Men rosvattnet.
Gör mycket. Shit vad det gör mycket ja. Alltså det är så gott. Alltså det är bra frukost. Det här gjorde vi bra. Eller hur? Alltså jag är stolt över dig. Bara för det, inget annat. Men det här gick jättebra. Ja. Nej, det ingår inte i jobb. Ja, vänta då. Här då. Ja, den är så fin. Alltså det är så fint. Det är jättefint. Man kanske till och med skulle kunna ta och typ så här. Ja, det är lite torrt då. Men alltså det här är jättebra. Men du tog inga bra bilder på det. Mamma Malin, kom ner. Någon måste ta hand om barnen. Ja, men de kommer också med. En sover Ja, tror jag. barnen måste smaka. Ja. Alltså det här. Alltså det är gott. Man kanske kan doppa lite i socker. Tänk dig nästa gång med kokosnöt. Det är helt Nästa gång, då ska vi grilla fågel. kontrast. Koltrast. Nu måste vi göra det utomlands. Koltrast. Tänk att nu kommer de klippa min kontrastberättelse. Bara den. Så Sverigedemokraterna så säger Ut med han. Ja, och Love. Ja, kom får du smaka. alltså, kom och se vad jag har gjort. Vi brukade äta det nästan varje kväll hemma i Syrien. Så är det på kvällen efter jobbet man kommer hem, eller efter skolan man kommer hem, går man ner till sin farmor. Så lagas lite, det går ganska fort, inte som oss här. Och då har man lite te bredvid, man äter det. Te? Ja. Ja. Så njuter man av Men sitt är det liv. en efterrätt liksom? Ja, det Det är är en det. efterrätt, ja. Nu, vänta ska vi se. Jag Nu behöver är, inte äta så mycket kanske. och sen är det socker, lite sirap, sockerlag och så pistage. Det jag gjorde var ju att doppa i den. Det var ju gott. Kan jag dela sån här eller? Ska han inte ta den lilla då? Jo, Det men- passar honom perfekt. Ja, Kan jag den göra får du. så? Jag gör det. Ta den. Nej, jag vill ha den. Ja, ta den du. Ta den du. Ja, det ska jag det. dela den? Eller vill du ha en hel? Nej tack. Ja, Så ja. Det här var väldigt gott. Alltså, Vi ska och så- öppna dessertrestaurang. ja, det ska vi. Bara Alltså, med det. rosvattnet kommer ju igenom jättemycket. Nu fattar jag. Vad är rosvatten? Det är Oj, förlåt. Det är det. Gjorda av apelsinsblommorna. Det är gott. Det är för starkt. Var det gott? Det är starkt om det luktar så. Ja, så luktar sprit. eller tvål nästan. Alltså det luktar väldigt starkt. Men när man bara hade, nu hade jag en halv tesked i. Det är i den här. Ja. Okej. Vad är det Det gott? här var inte så sött så det var gott tycker jag. Ja. Exakt. Ja. Ja. Nej, men vi anpassar oss. Det här gjorde vi bra. Det här är bra. jag är Det här stolt var över bra oss. sagt. Men vi gör så här. Oj, man känner verkligen den. Ja. Men lagom. jättegott. Tyckte du det? Ja. Gud vad bra. Det här är ett riktigt bra betyg. Ja. Tack så jättemycket för att du kom hit. Och att du ville dela med dig av din berättelse. Ja, nej, Det men, är grymt. Jag är så bara så glad att du är här. Att du lever. ja, nej, men det är kul att komma till utsatta områden och se hur folk bor. Skojar lite. Nej, men det var faktiskt trevligt. Ja. Mycket roligare. Och du är runt och föreläser nu runt om i Sverige. Ja, jag ska föreläsa här i Göteborg imorgon. Men sen så, jag åker runt och föreläser. Sen så, som jag nämnde utanför intervjun så... Ja. så Vart hittar man vart du ska någonstans? Har du någon hemsida man kan se det? Ja, alltså när det är en öppen event så postar jag om det. När det är en event där man inte får komma in förutom de som arrangerar så finns ju inte. Jag lägger Romars Instagram här nere så kan ni följa honom och se vart han är någonstans låter runt om i klokt. Sverige. Det låter Vad sa du? klokt. Vad är det här? Det som är i, det är mjölk som man har kokat upp med vitvinsvinäger så att den separeras. Och sen är det ihop med socker och så är det majsena och lite rosvatten. Hur många poäng får efterrätten då? 2 10. Bra! 20! Snyggt! Vad vi kan! Vi ses nästa vecka. Hej då!